Lerdala IF, laget med guldkant. Vi ska till femman nästa år. Alltid störst, bäst och vackrast. Och vi hoppas ni förstår att vi ska till femman nästa år. Svinto är smäcker, tapper är läcker, Lööf rundar en ytterback. Vi har Sveriges bästa klack. Lerdala IP spelar vi tappar aldrig 3 poäng. Cutbacks inlägg och smörpass, motståndarna får däng. Tida var det seriens sämsta gäng. Hoppas smäcker, blixtarna leker, hamnan och har ingen koll. Men vad spelar det för roll? Som andra, vi från LIF, vi älskar varandra. Vi från LIF är inte som andra. Vi från LIF, vi älskar varandra. Och vi ska till femman nästa år. Det är dags för match. Publiken är på plats. Sheriffen, P.O. Alex, Krille, Roger och Mats. Man blåser i pipan, väntan har varit lång. Guldlaget har 3 poäng och stämmer upp i sång. Hage och Hassel, Zlatan på rassel, Kalén och Reis i fyllecell. Vi har lagfest varje helg. Vi från LIF är inte som andra. Vi från LIF, vi älskar varandra. Vi från LIF är inte som andra.